Hej, hej, Maj Forsnar. Hoppas ni har en trevlig tisdag kväll här i april. Det är rätt så kyligt idag. Vi har till när man är ute i kylan och handlar lite idag. Jag ska visa er. Jag har varit på nätet lite idag. Det började med att jag tyckte jag följde en ny dator, för den andra var inte så bra. Så jag beställde den på SMC. De hade inte en lager utgående modell. Så jag hämtade ut en Instabox. Faktiskt inte gjort det för enkelt. Man fick ett sms med 8 siffror man ska knappa in på Netonet. Så jag beställde till Netonet som leverantör. Man kan välja den lokala motiker. Så jag tänkte, jag tycker det är klart att ta det som jag ändå skulle handla på. Japp, då kör vi. Klipp upp några, jag brukar säga, hemska bultbanden. Så. De är på plastinlämning imorgon. Så. Då börjar vi med den. Det här man ska skjuta ut den så sidan. Så ja. Hur ska man? Jaha, nej, vad gör så? Okej, då kör jag. Oj, vad konstigt. Oj, titta, konstigt. Det går i plastinlämning imorgon. Skit vad kvar. Här är det blir en sån. 14-tums laptop. Den har praktiska med sig och annat ju. Kostar 2299, alltså 2-3 kostar den. Luxor, lite gummel Luxor, även med svenska Luxor med. Låg i gamla, det är väl uppe i Motala i Östret, men jag tror detta är turkiska, tror jag. Men det gör ju inget ju. 14-tums dual core laptop, Intel Inside, Windows, med Windows 11. Jag tyckte den tuff, tyckte den fräck. Tänkte den kostar på mig nu, man får lite skattepengar och sånt. Japp, då kör vi. Vi försöker skära upp den siktigt. Utan att skära med fingrarna och annat. Det har jag lyckats göra i någon video. Nej, vilket var ju. Det är smärksfritt ju. Japp. Det är rätt kul. Det ser ut som en attachéväska man ska gå upp med utan kanske. Jag har köpt ingen väska. Jag ska titta runt lite om det är någon snygga väska att använda. Jag tycker inte. Jag kollar sen vilken väska jag kan köpa. Ja, det var rätt smart för jag ska nu gå in och handla på internet. Så jag beställer internet som mottagare. Ska vi se vid foten. Det kan få mer tejp här. Nej, det var det inte. Vad får jag säga? Ska vi få igång den sen också? Det är inte så tänkt så lär det bli svårt att få igång den. Vi säger här instruktionsbok. Och laddare. Japp. Här är en sån fuktgrej vi kastar. Så, det var det. Nu försöker vi. Japp, så ser den ut. Det blir bättre. Jag är säker, det blir säkert bättre än bättre. Det var utgående modell, så det fanns inte köpa rakt över disk så kallat i butiken. Så jag beställde den på nätet, men det gick rätt snabbt ju. Jag beställde den söndag sen kom idag. Jag valde att det går bra att komma på torsdag, men det kommer en dag tisdag. Så cykla bort och hämta den. Japp. Så nu ska vi bara starta upp den också. Men. Luxor. Japp, då kör vi. Vi ser om jag ska göra den. Ja, det ligger en plastpåse, såg jag inte innan nu. Jag skrev den, jag tycker den snygg. Luxor. Ja. Och här är batteriladdarna. Det är typ bestånd, propp. Med sån rund kontakt. Som man har sett i alla år, som vi brukar vara till tv-spel och annat ju. Vi ser. Den verkar vara ju. Vissa är så, tycker vissa sådana laddar är så kleina, jag vet. Man kan se nästan ledningarna igenom, jag vet så, nästan kleinare än en batteriladdare. Ja. Nu kör vi. Då kan jag greja om den under tid. Ja, man fick sån plast då, säger jag. Ja. Då ska vi se om vi kan starta den. Jag tar fuska lite av glasögon på mig. Ja, den startar inte automatiskt. För jag har släktingar som köpte Lenovo. Och den startade automatiskt. Ja, vi kan sitta kvar på skyddsplatsen. Kan sitta kvar. Det stör inte mig. Luxor, precis som en gammal tv från 80-90-talet. Ska vi se den för ugnen? Ja, det är klart det är för ugnen. Den kan stå här till så fast länge. Ska visa att jag köpt mer grejer här. Vi säger ja med en grej här i alla fall. Ja, nu kör vi. Ja, nu kommer den igång. Jag kan visa någon tid. Jag kan sitta. Jag köpte en tangentbord till också. Jag tänkte kan ha den till tvn ju. Inte så kan man sitta trådlöst ju. Så kan man ha den som dator till tvn. Jag tänkte koppla in den på min platt-tv sen. Jag hatar såna jävla buntband. Jag förstår det för att folk tycker att de drog grejerna i butiken så vidare. Tyckte det fanns olika modeller. Tyckte den här vita var snyggast. Andersson, det är ju net och net säkert märke.
fanns ju även köpa när, de fanns fortfarande kvar, vad heter de? Sigba. Ja, de måste, för de var ju... Ja, nu ska jag inte det här. Det är ju nät och nät säkert. Märker ju. Jag vet inte varför. Det är kul att höra lite Simon, varför heter han heter Andersson? Kan det vara någon slip? Kan det vara chef han som heter Andersson? Jag vet inte. Det var kul att veta varför de heter. Kanske ska mejla eller fråga dem. Varför heter era TV-apparater och elektronik Andersson? Det var faktiskt min brorsa som rekommenderade, för han har ett likadant. Han har ett likadant. Så ser det ut. Snyggt. Väldigt... vad heter det? Ja, vad heter det? Kanske inte minimalistiskt möjligt enkelt. Jag gillar inte design. Det ska inte... Ja, man fick batterier med. Det visste jag inte. Jag köpte ju fan... Jag köpte batterier på 1.1 ju. Ja, det var ju bra ju. Ja, fan. Det var så många. Jag var tur att köpa olika mjölor då. Vad fan heter man? Det är mer batterier i. Jag hade lusen. Det här ska vara det. Jag tror att man ska ha 5 batterier i. Ja. Det är mer socker har vi. Nej, det var inte. Okej. Det var detta bara. Jag tror det var mer än så. Ja. Man får glad för lilla. Jag vet inte. Enligt 1.1.se så skulle man ha 5 batterier. Ja, då ser man. Det luskar vi ut. Så. Fortsätter vi med datorn. Ska vi visa en sån sen. Ska jag bara ställa in en ny för överleva. Jag kliver lite här och lite... Ska vi se. Svenska som språk, ja. Jag har faktiskt aldrig använt Windows 11 hemma. Jag har ju Windows 7, min gamla laptop, min stenålders laptop. Som har säkert 35-6 år. Är det rätt land Sverige? Ja. Vi säger ja. Japp. Ja, det är samma som den andra. Ja. Nej, det vill jag inte. Ja, nu vill jag veta mitt wifi. Får jag hämta? Ni får vänta. Jag får hämta mitt wifi. Det glömde jag bort. Ja, nej, det är ju grannen. En login på grannens wifi. Jag har inte hans inloggning. Jag får hämta. Ja, ni får vänta lite. Jag ska bara hämta. Jag glömde bort det i Marek i alla fall. Det går ju med bredbandet. Det har ju sånt. Onit. Vi har hela föreningen har bredband sammans från Onit, så det blir rätt så bra pris. Ja. Onit bredband. Vi ser här redan. Är det en bra? Ja, bredband. Ett sånt kort. Ska vi se. Kommer alla ihåg den. Den är jag. Okej, Onit, ja. Ansluter automatiskt, ja. Kan man verkligen göra det? Vi provar. Jaha. Nätverkskull. Ja, men det är wireless key. Är det den, ja. Vi säger. Vi ser om det funkar. Håll du tomma att det funkar? Ja, det verkar funka då. Ha! Familjerum med någon granne. Det är roligt ju. Jag var tråkig. Jag har inte bytt det där på mitt trevlig. Jag kommer ihåg, när jag hade Tele 2 så kom jag ju där ute till Gård och Glory. Nu ser jag om det funkar. Nej, han startar om sig. Okej, oj då. Luxor, snygg logga ju. Jag har sett min gamla dotter Alexander. Den monstret jag hade innan. Tänkte på tiden köpa ny dator. Så hade de utförsäljning och rea nu på de här. Så om ni vill ha en sån finns de på 1.1. Ni får beställa den på deras hemsida, det går rätt snabbt. På 2 dagar så får man den. Så bara hämtar man från Instabox. Det är enkelt ju. Bara knappa in och så öppnar den. Sån postfack jag faktiskt inte gjort det förr. Ett ögonblick, då väntar vi på ett ögonblick. Ja, vad ska vi se mer om det? Ja, just det, då kan vi göra det ju. Då kan vi sätta kopp. Ja, nu kom den. Ja, det var säkert jättebra. Acceptera grejer i Microsoft, men trots det här ska jag inte använda det ju. Ja, då kan vi göra annat runt tiden. Står snurra här, så jag vill få kontakt med nätet.
vi säger, då kan vi använda, kan vi koppla in detta. Vi säger, om man sätter i batterier någonstans, ja det gör man ju här. Alltså utan batterilucka, här är en batterilucka, ja. Någon batteri måste jag i, det måste vara bara två små. Konfigurera på privat bruk, det ska vi ha. Eller skolan och arbete, vi tar privat bruk. Skolan och arbete, ja. Ja, ska jag logga in med min hotmail. Ja, jag brukar ta min hotmail till sån här skit. Vi ser lösenord, det är alltid har så många olika konstiga lösenord, vi säger. Nu lägger jag, nu var det fel. Nu gör vi om det, jag kommer aldrig ihåg mitt lösenord. För jag har alltid varit på några gånger när man kommer ihåg det. Nu då? Nej, det var inte det heller. Nu kör vi den här då. Nu då? Nej, inte det heller. Ah! Tre gånger till då. Usch, vad jobbigt. Ser jag ju inget här ju. Nu då, kom igen här. Ja, nu funkar det. Ja, då ska vi stoppa i batterierna här. Vänta nu. Ja, det är min hotmail. Jag tror man skulle logga in med Gmail sen. Man skulle logga in med Gmail också. Skaffa en pinkod. Men det måste väl ha det ju. Vad sägs en... Måste man verkligen ha en pinkod? Ni som vet det kan kommentera fältet, man måste verkligen ha en pinkod. Vad det är som bara tar några sekunder att skapa och som gör att du kan logga in snabbt och enkelt. Jo, en Windows Hello Pin IP-kod. Den fungerar bara på en enhet, den ligger utan webben. Ja, okej då. Ja, det gör det då. Får hitta på någon tråkig kod då. Hej. Och så en gång till. Okej. Okay. Nej, det fick inte vara. Det är jobbigt då. Nu gör vi om det då. Kan man inte skita i pinkoden med gästar va? Nej, man måste ha pinkod. Okej, okay, då är det tråkigt då. Jag trodde man kunde komma undan där. Vi ser om den godkänns då. Ah, hej, det funkar inte heller. Fan också. Vi tar det här då. Nu då. Nu då. Men sen funkar det då. Nu måste jag göra det då. Ja, det verkar som att sätta på detta hållet. Nu har man börjat mig. Han ska mig väl till. Inte, han ska mig sånt skit till. Låset till den här, ja. Låt oss skapa en upplevelse. Nej, jag är inte intresserad med den tiden, så det var bara att skicka reklam till en. Det är jag till att säga då. Det låter så frestande. Okej. Okay. Nu ska vi ta någon också. Det här var plats för när vi tar det. Okej. Okej. Okay.
Nej, absolut inte. Nej, vi väntar hår. Nej, vi väntar hår. Nej, vi väntar hår. Finns skit, vänta hår. Nej, vi väntar hår. Nej, vi väntar hår. Fanskan som skit till. Skaffa på PC-game pass, fanskan vet ju. Nej, det är inte så här. Jag spelar bara retrospel. Det var gammal Minecraft och FIFA 22, fanskan med sånt till. Nu ser vi igång nu då. Så var det en del socker. Det var roligt, man sätter i den proppen av. Nu ska den väl in någonstans här. Visst är det var den snygga solen någonstans. Det kan ta några timmar eller några minuter. Ja. Du väntar ju på det då. Jag kan visa om tiden när vi grejer annat. Jag har även köpt en sån här. Jag ska ha till min solstream. Pepsi Max Cherry. Köpte jag för att den kostade... Jag vet inte om den kostade 60-70 kronor på 99 som har den. Jag tror bara det är elegant den 99 som har den. Den har en körsparsmak. Den är jättegod. Den godaste var det Pepsi Max. Tyvärr finns den inte i färdigblandade förorna. I Danmark finns den inte i Sverige. Det skulle bli gott att prova den också, för det blir en smakvideo på den också. Så sån ut med vinröd kork. Ja. Sen är det inte mer att berätta. Jag lägger ner det här också. Lägger ner mitt bredband också. Det kan ta några minuter, ja. Jag kan ju skriva i tråden vad ni har för dator och annat ju. Så då. Jag ska vänta på er. Vi ser om det ska bli snart klart. Tänk på att datorn ska vara på och nätverksam. Stäng inte av datorn, gör vi inte det då. Annars, vad kan vi göra under tiden? Det verkar som att det tar några minuter att äta. Ska vi göra en provsmakningsvideo? Det kan vi göra. Vi kan provsmakningsvideo under tiden vi väntar på att dator ska konfigurera sig. Vi kan göra en smakvideo under tiden nu. Den här tänkte jag prova. Premium. Kan jag börja ska dricka öl för det blir det för gott och tufft kanske, jag vet inte. Jag ska prova den. Vi kan dricka öl om tiden. Ja, nu är det gången. Vi kan ändå göra en ölvideo snabbt. Premium lager, en svensk lager med karaktär 2,8%, rik på malt. Markerad beska, mustig eftersmak. Ja, det verkar datorn igång nu. Ja, vi provsmakar den. Det kan inte mer riktigt ju. Ja, vi provar den. Kan man göra. Passar det bra att dricka öl och grejer med datorn? Ja, då kör vi. Det blir väldigt improviserat. Ja, typiskt ölsmak. Skummar bra. Får man lov att göra. Dricka 2,8 öl på en tisdagkväll. Lite så här vardagsfest. Nu står det. I trafiken avstår från alkohol. Ja, det är om man kör bil. Man får lov att dricka öl med passagerare, det har jag själv gjort. Vad är det mer vi har gjort den egentligen? Köttan på Willys, kostar 6,90. Innehåller vatten, kornmalt och humle, bäst förestivåg. Brukta Spenners bryggeri AB. Spenners.se, okej, om det var det då. Då dricker vi en, det skummar fint ju. Det kommer fler sådana... Plusmaktisvis belesk sen. Ja, det provar ju. Ja, det var goda. Typisk ljuslogor var det väl. Ja, primologer och ljusa logor, ja. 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 Jag vill inte klaga på den smaken som vilken öl som helst. Det är faktiskt gott med öl. Jag dricker upp den, så inte spiller.
Ja, cykelstol. Ja, det var god. Nu fortsätter jag. Fick man med sån liten plopp som jag ska ha till mottagaren till trådlösa musen och tangentbordet. Ska vi koppla in den också? Tror det bäst att sätta på höger sida eftersom man har olika styrka av musen normalt med höger hand. Jag har inte vänsterhänt. Visst, men får in den, för det är väl USB väl? Det är klart USB. Då har man hållit kanske det. Ja, fan, varför kan jag inte in så? Det är USB och... Det är därför du är med, tror jag. Ja, det är ju det hållet den ska ha på, ju. Konstigt. Jag nöker den in. Man fick tvinga in den, typ. Så, hur ser den? Det funkar. Ja, ska du logga in på Google också, om du gör det. Ja, det glömde jag. Det är samma sak där. Vi kommer alla ihop med min bokring med röst. Vi säger det är samma sak där. Jag lösenord. Det kommer alla ihop med jävla lösenord. Vi säger... Nej, det var inte jävla lösenord. Vad är det då? Nej, inte det heller. Vad kommer detta då? Nej, det var inte det heller. Men detta då? Nu då? Nu då?